Så yes, det blir dags att kolla på era videoklipp igen. Det var ett tag sedan nu. Det var ungefär en månad här, 4 veckor sedan. Ja, det är en månad. Ja, det är en månad. Nu ska jag sluta försöka vara rolig hela tiden. Jag ska bara säga som det är. Nu kör vi. Ja, det var 4 veckor sedan, en månad. Bra, då är det klart. Så jag frågar ju alltid i den här videon så här, om jag ska kolla in era kanaler, så kan ni gärna kommentera det down below i kommentarsfältet. Och jag säger det samma i den här videon, gör gärna det. Men grejen, vi har 1700 kommentarer. Jag vet inte liksom, vilka kommer Ludd här och ska sälja åt dem sin jävla kanal överallt. Gör vi sådär, och så gör vi så. Sådär. Här! Kolla in min kanal, bror! Även fast klippen är 1 år gamla och det var precis innan jag började komma in i puberteten. Laughing my ass off. Lovar, livar dig. 100% cringe i CSGO MM-videon. Det var i mina gamla silverdagar här. Okej. Competitive 1. Där har vi den, nu kör vi! Spännande. Fan vad coolt intro. Du pratar inte, så det är bara musik. Varför står det swinglish? Du snackar inte ens i videon. Har jag precis blivit prankad? Och Jockeboy? Är det Jockeboy? Ja men Jocke, tjena, välkommen in på kanalen, det är bra det. Ja men på riktigt, du prankar mig. Det här var inte schysst, det där var inte schysst alls. Kolla in min snälla. Okej, fred. Här, okej. Proffset slår till igen. Oj, det var roligt. Jag gillar så här, han som filmar. Han håller så här typ halva handen bara hänger över kameralinsen. Det är rätt coolt ändå, bra jobbat. Jävlar, kanske det var en video. Jag tänkte att jag kör en till fotbollsvideo. Alltså i halva videon bara säga tjena allihopa. Eller du har ju sagt det typ 10 gånger. Förlåt, men du som filmar, du måste lära dig att inte ha fingret liksom. Kolla, om det, jag antar att du filmar med min mobil, det ser ut så. Filmar du min mobil och liksom håller så här, håll inte liksom ett finger typ. Du håller typ finger lite så här över kameran. Så här, gör inte det. Håll typ så här. Det vore jättenice om du bara inte gjorde det. Bra. Ja, jag vet inte riktigt vad den här videon går ut på. Det står LOL i beskrivningen och det håller jag inte med om. Okej. Okay. Oh ja, det var jättebra. Du får en tumme upp av mig. Kingen är du och det vet om. Nice. Kolla på min kanal. Mina videos är dank as fuck. All right. Då kollar vi. Då har jag lagt upp Jockeboys låt här för att du ska få lite views. I will always want you. I can live a life running for my life. I will. Fuck, är det här? Okej, nice. Jag vet inte riktigt vad din kanal går ut på. Du tar Anders videoklipp, inte okej. Min kanal är bäst, okej. Vänta, nej, jag... Jaha, kolla min kanal, du är bäst. Aha, tack. Gott nytt år, står det här. Varm gurka, vi är tillbaka med en video. Varm gurka, vilket jävla namn. Fy fan, vad coolt. Varm, sån tjena på varm gurka. Varm gurka, vi är tillbaka med en video. Åh, fy fan vad gullig han var, kolla han där. Jag är tillbaka med någon video. Jag vill bara säga gott nytt år liksom, ja. Det är min syster och min bonuskusin i alla fall. Och det är nyår. Min bonuskusin? Va? Ja, det är min syster och min bonuskusin. Vad fan är det? Vad är bonuskusin? Ja, okej, jag kan kanske efter det. Ja. I alla fall, och det är nyår nu, så jag känner att... Jag vill bara säga gott nytt år, 2017 kommer snart. Och jag hoppas att alla ni har ett bra nytt år. 2017 kommer, hoppas jag kommer bli awesome. Alltså, hej. Det är vanligt. Alltså, nu ska vi göra en till video. Och då ska vi göra en dab på en gång. Ja, oh, okej, okay, alla dabbar, alla oh, dabbar. Åh oh, nej, åh oh, nej. Shit. Åh herregud. Såg jag precis på för det. Åh nej. Åh ja, men det var jättekul. Vänta, vi måste kolla på det igen. Dab på en gång. Dabbar, alla dabbar. 3. 2. 1. Dab! Och sen hejdå. Ja, men det är kul att dabba. Du får en like av mig.
Alla dina tittare är typ 10 år. Okej, hur gammal är du då? Du har ju inte ens en video på din kanal. Men du klagar på andra, okej. Kolla mina videos, please. All right, då kollar vi. Vad fan är det här för något? Jag fattar fan inte den här videon, förlåt alltså, men det är ju jättekonstigt. Nice. Liam och Rasmus, ska jag kolla in era kanal? Okej, nu kollar vi. Fan, det är så här satsig kanal. Gym! Nej, vilka grabbar, det måste man ju kolla på. Ja, men vart var vi? Vart var vi någonstans? Just det, de här grabbarna gymmar, nice. Jag och pappa tänkte att vi ska hinna åka och gymma innan det, så vi ska åka typ om 5 minuter. Vi ska ändå träna nu. Men nu ska vi åka hem. Ja, filma ingenting på gymmet, okej. Okej, nice. Kolla in min kanal, Marcus Malmgren. Du låter som en riktigt skön grabb. Nu kollar vi in din kanal, nu gör vi det bara. Ha en bra dag och godnatt. Hej och välkomna till min kanal. Och jag vill bara säga en grej. Är att inte två. Godnatt och att ni har en riktigt bra dag. Så hörs vi kanske i övermorgon, jag vet inte. Så lämna en like om du tittar om den lilla filmsnutten. Så kommer jag göra mera. Så tja då! Fan vilken schysst grabb, vilken positiv grabb. Du får en like av mig, du får en like. Började med YouTube idag, men du kan kolla om du vill. Ah, okej, vi kollar på din kanal om jag vill. Och jag vill ju göra det, så vi gör det. 50, och jävlar vad mycket. Lär känna mig. Ooh, the flimmer stops. Han ser som Getroid lite. Och jävlar, vad gjorde du nu? Kolla. Kolla där. Kolla Getroid där, då. Kolla den bilden. De är lite lika, va? Är det vad jag eller? Kolla där. Är du GTs lillebror eller? Kingen! Jag vet inte vad man gör. Okej, jag tror det är bra. Ja, i alla fall, jag ska göra en get to know me tag. Och som sagt så spelade jag in den här förut, men jag hade alltid fokus på, och då hörde man här att den fokuserar helt enkelt som att... Och det vart jag inte riktigt nöjd med, så jag gör en... Just nu så håller jag på med någonting förutom jag gymmar lite. Han gymmar lite, vilken jävla kung bror som langar bäckan till dig, vad heter du? Nordins? Jävla king. Kom han sned för snabbt. Vad är min favoritbok? Vilka är några av dina favorit-youtubers? Jag tycker om PewDiePie. Tobias Tykas tycker jag om. Sampe. Niga Heiga tycker jag om. Dude Perfect tycker jag är spännande att titta på. Vilken är din favorit? Du sa aldrig Sampe. Förtjänar du ens en like av mig i fråga? Nu är det väldigt kul här, för du har 0 likes och 0 dislikes. Jag kan avgöra om det ska vara 100% dislikes eller 100% likes. Ska man vara schysst idag eller inte? Jag är ledsen alltså, men du sa inte mitt namn. Nej förlåt, jag bara skojar, klart ska ha en like, du är en king brorsan. Tack så jättemycket för att du tja, gillar dina videos, kolla min kanal och välj ut något du vill nämna, dissa, skoja om eller bara ge beröm. All right dude, all right. Ska vi dissa lite här då? Men här, vad fan är det här för något? Uppsala. Var det först? Jag vet inte fan, jag har sånt där linne, vilka jävla king alltså. Hej, här är jag. Hej, är du? Förtryck mig. Ni får det, ni har min tillåtelse. Jag får det, vilken jävla grabb alltså. Jag tar han då, men jag tar dig mannen. Sätt mig för exakt samma förtryck som alla andra folkslag. Alla andra folkslag. Fan vad, den här hatten var rätt fräsch, det bara gör det. Kanske borde byta ut den. Jag vet inte vad den här videon handlar om egentligen, vad gör vi? Ja, men gott folk, jag tror det var allt för den här videon. Glöm inte att kommentera om jag ska kolla in just din kanal i nästa video. Det är kanske ganska liten chans att jag gör det, för det är ganska många kommentarer. Skitsamma, tack så fan för att du kollade på videon. Glöm inte att tumma upp den om ni diggade och prenumerera på kanalen om ni är nya. Glöm inte att följa min Instagram, Sampe heter det där. Så ni får det så jävla bra, så hörs vi syns i nästa video. Ha det bra, hej!